Hejsan. Ja, en del av våran tittare har ju ställt fråga till mig. Ja. Hur stark egentligen är KKP, alltså Kinesiska kommunistpartiet? Och jag finner det är en intressant fråga, en av allmän intresse, så jag tar upp det idag. Och det här är många, många Kina-experter. Ja, de inte många säger att Kina har blivit så stark, att Kina är jättestark. Och jag har nyligen varit med i en internationell debatt där till och med amerikanska Kina-experter som var före detta rådgivare för amerikanska regeringen i säkerhetsfrågor som också säger att Amerika ska inte slåss för att försvara Taiwan, för det blir svårt. Kina är för stark. Stämmer det? Och jag säger att det stämmer inte. Och varför det då? Jo, det är för att om jag lyssnar noga på de här så kallade experten, då baserar de på två punkter. För det första pratar de mycket om kvantitet. Kina tillverkar dubbelt så många krigsbåtar varje år än Amerika. Kina har exakt många raketer, medeldistans robotar och så många atombomber och så vidare. Men vi vet att kvalitet är inte allting. Hur är det med kvaliteten? Hur är det med så att säga tekniska sofistikationen? Hur är det med tillförlitligheten? Alltså, när det gäller rent teknologiska nivå vågar jag påstå den kinesiska flygvapen. Ja, de kan inte mäta sig med det amerikanska, långt ifrån. Kanske inte en kan mäta sig med det svenska. Varför? Därför är en av de viktigaste komponenterna rent tekniskt i en jaktflygplan, det är motoren, flygmotoren. Och Kina kan inte utveckla sin egen flygmotor av samma generation som till exempel F-15 eller F-35 från amerikanska. Och de får inte köpa det. Det är helt strängt förbjudet. De har försökt knäcka och stjäla, men jag tror inte de har lyckats. Så vad de har gjort är att de har köpt licens från Ryssland. Ja. Sovjetiska eller ryska MIG-system. Och det vet vi att det inte anmäter sig med det amerikanska. Så det är bara ett exempel. Luftwaffen, det kan man glömma. Och marinen, det kan man också glömma. Därför, om vi tittar på marinen, det är en av de viktigaste för en, så att säga, en supermakt, det är de här hangarfartygen. Ja? Och även kvantitet klarar de inte. De var bara två. Amerikanerna har över 10 eller närmare 20 kanske, 15, alltså betydligt flera gånger mer än Kina. Och dessutom, den amerikanska hangarfartyget har mycket, mycket mer avancerade teknik. En typ exempel, en av de viktigaste sakerna med en hangarfartyg är att det ska vara en hangarfartyg, det vill säga det ska kunna bära på många flygplan, eller hur? Och det kinesiska har inte så många. Varför det då? Jo, det är för att de behöver plats för startbanor. Och varför de, och landningsbanor. Varför det då? Jo, det är för att de behärskar inte det här moderna katapult-starttekniken där man med mycket, mycket kortare startbanor kan skjuta upp planen. Så, exempel är lång. Och då kan vi, det där med armé, det kan man säga, avståndet är ännu större. Det enda de är överlägsen, det är antalet soldater. Så dessutom, den kinesiska armén har egentligen väldigt lite äkta krigserfarenhet. Det senaste krigserfarenhet de hade, det var 1979 mot Vietnam. Att slå mot Vietnam, och de förlorade egentligen. De påstår att de har vunnit, men egentligen är det inte. Om man räknar med hur många kineser som dog, det var flera gånger med en vietnamese. Så allt det här stämmer inte överens med de här experterna som jag nämnde förut. Va? Och med tillförlitlighet. Jag vet att jag har ju jobbat mycket med automation. Också i den kinesiska marknaden för 15 år sedan. Och våra system, våra västerländska system, är betydligt bättre i tillförlitlighet. I funktionalitet, som kinesiska kan jämföra med oss, men tillförlitlighet. Det vill säga ett system inte bara funkar idag, men också imorgon, också efter 5 år. Och också i olika hårda situationer. I det militära systemet är det enormt viktigt
med tillfällighet. Och det klarar de inte. Och inte bara tekniska tillfällighet har de problem. De har också mänskliga tillfällighet problem. Det vill säga, kan Xi Jinping eller vem det är, partichef, lita på alla sina höga ämbetsmännen, sina höga militärer? Nej, det kan de inte. Varför det? Ja, vi vet det nyligen, det spekuleras starkt, att en höguppsatt kinesisk politiker eller ämbetsman har förrått, så att säga, sin parti och kommit till Amerika och avslöjat en massa hemligheter. Och sådana saker har hänt många gånger i det gångna 70 år sen grundande av Folkrepubliken. Och hur många har sprungit från den fria världen till Kina? Nästan noll. Så alltså, de har väldigt låg tillfällighet när det gäller människor. Sedan också väldigt viktig, sammanhållningen, solidariteten. Hur är sammanhållningen i Kina och sammanhållningen mellan Kina och andra länder? Inom Kina, katastrofen. Partiet, ständig maktkamp, ja, mellan olika falanger. Ja. Och i landet, på grund av den fördärvade moralen, så folk litar inte på varandra. Väldigt dålig sammanhållning. Kanske inom en liten familj, kanske bara. Ja. Alltså det är så mycket, vad ska jag säga, spänningar mellan folk i Kina. Man litar inte på någon. Man kanske hälsar lite och så där, va, på ytan, men man litar inte på varandra. Och det är ett stort problem i ett krig. När du inte kan lita på dina egna folk. Och hur är det med solidaritet i världen? Ja, tala om för mig. Vilka länder är Kinas allierade under kommunistpartiet? Ingen. Jo, kanske, säger jag. Nordkorea, kanske Iran, kanske Ryssland, eller hur? Medan USA, då kan man säga, ja, hela Västeuropa och många i Östeuropa är deras allierade. Och det är Japan, det är Australien, det är Kanada. Ja, de är beredda att gå i en krig med USA. De har bevisat det också i det gången. Va? Så det kan man. Så igen, de får inte många poäng för mig. Så det, men de har ens på ett ställe kan de vara lite överlägsen. Men det var det. Därför för att vinna i krig, då måste du ha en strategi. Och den kinesiska strategi, alltså kommunistpartiets strategi, det kallas på engelska för unrestricted warfare. Ja? Obegränsad krigföring. Och det är farligt. Därför att det här partiet, som jag brukar säga, är världens största maffia. Och de är kanske värre än maffia. Men typiska med maffia och med gangster, det är att de har ingen moraliska hämningar. Ändamålet helga medlen. Allt som kan hjälpa dem att vinna, de går för det. Du vet, som maffiafolk, de kan till exempel förgifta för att döda någon, genom att förgifta i maten. Eller genom att skjuta ihjäl någon i bakhuvudet. Allt möjligt. Va? Låta någon falla i någonting, va? Kasta folk från höghus och så vidare och så vidare. Va? Och mentaliteten är samma där. Och jag har hävdat att covid-19, den kommer från Wuhan. Den är medvetet spridit från kinesiska kommunistpartiet för att störa den västerländska ekonomin. Det är en krigsföring. De har redan börjat krig, mina damer här. Så det, på den punkten i strategi, ja, vi har demokrati, vi måste ta hänsyn till det. De är hänsynslösa för att uppnå sitt mål. Ändamålet är helga medlen. Akta oss, akta dem. Så mina damer och herrar, tack för idag och vi ses nästa gång. Hej då.